Ett 50-tal motdemonstranter samlades under dagen i Uppsala i anslutning till Sverigedemokraternas torgmöte. Inte helt oväntat förekom störningar i form av nyckelskrammel, högljudda slagord och vuvuzelor. Tack vare en stor polisinsats gick torgmötet att genomföra trots flera försök att störa talen. Vilka som ligger bakom DAVA, det är tyvärr höjt i dunkel. Kommunen, de andra partierna och de ansvariga tjänstemännen verkar tyvärr inte ha något som helst intresse av att utreda vilka krafter som sponsrar mosképlanerna. Dagens torgmöte handlade främst om vikten av trygghet på gator och torg, satsningar på rättsväsende och skärpta straff. Ett budskap som motdemonstranterna uppenbarligen inte höll med om. Jag glömde kanske att nämna Kristdemokraternas utspel så sent som i början av den här månaden. Nu vill de helt plötsligt kriminalisera rymningar. Även det här är ett förslag som Sverigedemokraterna tidigare har drivit i riksdagen.